samma kanal. Men tills dess, bonsoir, guten nacht och visst 17, det höll jag på att glömma. God natt. Tänk va, är ni på radio? Hördes över hela landet. Är ni berömd nu? Men varför får inte jag sjunga i radio? Men det är för att du inte skulle få plats i den här lilla radion. Haha, jättekul. Ja, jag vet. Tänk om att sjunga i radion. Nej, aldrig i livet. Den där dumma radion. Det var en latch.